Hej på dig som lyssnar och välkommen till Pedasöre-podden. Här är vi igen och välkommen även du Dennis, hur är läget? Tackar som frågar, jordkatta, här så plogar jag nog mig fram mellan drivorna. Oikein paljon tervetuloa meidän seuraan ja niin kuin aina Dennis ja Katta luotsavat teitä tänään Sundbykarbu-alueen ja tietysti Pedasöre-uutiset. Aivan, sen vi podda sist så har ju Föreningsgalan gått av stapeln och många fina mottagare har fått sina välförtjänta pris. Och då var teckningen en pärlycka på hela evenemanget och jag har förstått att det var inte något lite jobb att knyta ihop en virtuell gala. Nej, det var nog minsann annorlunda än i fjol då vi firade live och detta år då virtuellt. Men med knep och knåp så fick vi nog ihop en fin och värdig gala. Vi intervjuade vinnarna på olika områden i kommunen. Och nu ska vi för er som inte har kollat på den via sociala medier så ska vi nu presentera vinnarna. Yep. Och vi börjar med kategorin Årets arrangör med motiveringen. Trots ett exceptionellt år lyckades Årets arrangör ordna ett evenemang med hög nationell standard. Årets arrangör, IK Falkens organisationskommitté för 16-17-åringarnas FM. Grattis! Och Årets idrottare med motiveringen. Årets idrottare har tagit sig långt inom damfotbollen. Under 2020 gjorde den PEF fostrade spelaren mål i sin första UEFA Champions League-match för fotbollsklubben Gintra från Litauen. Och det här är nog inte bara början för denna fotbollstjej, så årets idrottare är Amanda Kass. Och så går vi vidare till årets eldsjäl med motiveringen. Årets eldsjäl har gett mycket av sin tid och energi till ett projekt som nu äntligen står klart på Sursikbacken. Årets eldsjäl kan vara stolt över en bollhall för hela Pedasöre. Årets eldsjäl är Stefan Olli. Och så till Pedasöre-klockan som detta år tilldelas Gunhild Berger för hennes arbete som auktoriserad guide i Pedasöre samt för hennes förmåga att levandegöra historier genom muntlig berättartradition. Och så går vi vidare till årets ungdom med motiveringen. Årets ungdom har vid sidan av sina studier etablerat sig som illustratör och redan illustrerat två barnböcker. För barnboken Maggan året runt som hon illustrerade tillsammans med barnboksförfattaren Ellen Strömberg blev duon nominerade till Runeberg juniorpriset. Årets ungdom är Elin Löv. Och sist men inte minst så tar vi årets förening. En anrik förening med mycket verksamhet och under året som gått har föreningen på ett uppfinningsrikt sätt nått en ny publik via Instagram och Facebook. Pandemin har inte satt stopp för årets förening som är Pormo UF. Ja, det mina damer och herrar var årets hjältar. Inget dåligt gäng får man minsann säga. Och galan finns ju på kommunens YouTube-kanal och även delat i social media. Så ni som inte ännu har sett vår produktion så gör gärna det. Så är det hörni. Vilka vinnare och dessutom så ska vi väl komma ihåg att det finns massor av hjältar och aktiva i Pedasöre. Så vi får väl gratulera allihop som valt att leva sitt liv i denna kommun, Dennis, eller? Jaha, okej, jag vet hur du tänker. Jag bor ju i Jeppis men jag jobbar ju i Pedasi så det måste väl nog räknas som någonting i alla fall, eller vad säger du? Nej men absolut, vi gratulerar varandra och alla andra. Grattis! Grattis, grattis! Nu tycker jag att det är dags för bya-presentation. Kan du gissa, Katta, vart jag har varit den här gången då? Nej. Eller, ja, jag vet. Du har ju besökt Sundbykarby. Helt rätt. Och vem jag träffade där så det får ni veta direkt efter att Katta har gett er en historisk tillbakablick. Och här kommer den. Sundbykarby i backspegeln. Namnet Sundby har kommit till för att området låg nära havet då de första nybyggarna kom för att slå ner sina bopålar för flera hundra år sedan. Landhöjningen har gjort att idag får man köra ganska långt för att nå havstranden. Sundbykarbyområdet har historiskt sett, som de flesta andra byar i Pedasöre, varit utpräglade jordbruksområden. Idag finns det fortfarande stora åkerarealer som brukas inom området, men antalet jordbrukare har minskat. Företagsamheten präglar området och det finns idag flera företagare i Sundbykarby.
Så kom med på en liten tur till Sundby-Karby. Ja, nu har jag då farit på en liten tur iväg till Sundby-Karby-området och befinner mig i Sundby samlingshus med ett jätteglatt gäng, och här har jag blivit bjuden på kaffe och hembakt som var otroligt gott. Och nu tänkte jag att vi börjar kvällens intervju så att ni får presentera er i turordning vem vi har med ikväll. Ja, jag är Thomas Snellman och jag representerar Karby ikväll. Vi befinner oss vid samlingshuset och man kan säga att det här byggnaden är ju för finsta gässan sedan 30-talet någon gång. Men på 60-talet så var ju det, höll ju det här huset på förfall ganska radikalt. Att det var inte egentligen, hade lämnats nästan vind för våg. Men i mitten på 70-talet så tog jag och några andra tag i det här och tänkte att vi ska börja renovera så att det skulle finnas möjligheter för ungdomar att samlas. Och jag var verksam inom den ungdomsföreningen i princip i cirka 30 år, till början av 2000-talet. Och sen så har andra tagit vid, och under årens lopp så har liksom renoverats i etapper. Och en glädje idag att se att det liksom har varit renoverat i sin helhet och gått i använt i många olika verksamheter. Själv så är jag ju bond i Karby, jag bodde hela livet med er. Och jag har varit aktiv, kan man säga, på många olika nivåer inom de båda byarna tidigare. Men nu är jag det som att jag är över. Talk och annan skulle jag säga varit riktigt bra i det här byen. Madeleine Wingren, född och uppvuxen i Sundby. Har endast varit utflyttad under 4 år till jag studerade i Vasa, men så kom jag snabbt tillbaka igen. Ordförande i Martaföreningen, sitter med i styrelsen i Sundby ungdomsförening. Och så gift med en före detta såklotbo som jag fick övertyga till att bli Sundbybo. Och han är med i Sundby jaktförening i styrelsen. Så föreningsaktiva. Jag heter Guivannes. Och det här 78 flyttade vi hit till Sundby, och det var också att vi ville ha flytt hit på grund av att skolan fanns här och vi hade då barnen som skulle gå i skolan. Och här då förstås, jag har mina rötter härifrån, från Sundby. Och sen så finns ju också här i Sundby det här byahemmet, och där köter jag om kaffegänget varje måndag. Så kokar vi kaffe och så samlas vi. Ja, Adele Granlund. Hem från Åbo men bor i Sundby. Har flyttat in hit för lite på 3 år sedan. Vet faktiskt inte varför. Gifte mig med en Kolbybo. Som då vi bestämde oss att Sundby var härlig ställ var vi vill bo. Och vi är nog nöjda här, vill stanna. Jag är med i den här ungdomsföreningen och jag är aktiv inom andra saker också, lite med i Marta och sånt. Ja, Emilia Mynte heter jag och flyttade hit till Sundby med min sambo och mina 2 barn för lite på ett år sedan. Och vi trivs jättebra här, och jag är också aktiv i ungdomsföreningen. Ja, väldigt aktiva människor har vi med oss här som sitter i en massa olika föreningar och är engagerade i mycket. Nu är det ju i Sundby, som jag brukar säga, säkert till de flesta byar, att på grund av coronapandemin så kan man inte ha så mycket verksamhet. Men ni skulle gärna få berätta lite vad de här föreningarna som ni sitter med i vanligtvis har på gång när inte härjar någon pandemi. Samlingshuset vill vi ju försöka få till vardagsrymme i bya. Heja, vi ska samlas, heja, vi ska råkas. Och här jobbar vi ju för att få ett brett utbud på evenemang. Så under årens lopp så har vi ju prövat på flera olika saker. På popcafé med hemkoka munka blev stor succé. Takeaway munkar, takeaway pizzakväll. Det var 150 pizzorna baka här för hela byn, och sen har vi haft innebandy, jumpa. Innan corona så
han vi började starta en tradition med julgröt varje december. Vi kokade risgrynsgröt och det var limpa och det var kaffe och pepparkakor. Så här kört vi på i några år, men tyvärr så var det ju inte henne utav i december. Och jaktlaget brukar ju bjud på soppo. Och sen har vi också haft det här midvinterfest i februari som har varit väldigt omtyckt med trirätters middag. Men tyvärr blir det inte heller av i år. Men... Så skulle det vara ett normalt år och denna vecka så skulle vi ha fullt program. Vi skulle knappast ha tid att ta och spela in en podd för att vi skulle hålla på att pimpa hela samlingshuset för fest med långbord och ljusslingor i taket och förbereda både förrätter och huvudrätter och efterrätter, för allt görs från grunden här. Men nya tider vi lever i, så inte nu. Vi har faktiskt börjat också, vi har haft två gånger redan nu under corona så här, att vi är några som, eller vi är ganska många som har redan små barn här. Och nej, inte de här riktigt minsta som föddes förra året, så inte, de är inte på dagis ännu, så att de skulle få råka någon. Så jag startade upp en playdate här mellan oss kvinnor, så nu var vi ju senast här fem vuxna och hur många barn var det? X antal barn. Så de får springa fritt och vi vuxna har corona-avstånd. Plus att också Sundby skola håller jumpalektioner här i festsalen. Och Martaföreningen håller alla sina möten i samlingshuset också nu för tiden. Plus jaktföreningen i Sundby håller alla möten här också. Det är verkligen roligt att Sundby samlingshus, där vi befinner oss nu, är i så flitig användning av olika grupper. För här är det nog faktiskt fräscht och fint. Det måste vara ganska nytt upprenoverat det här, och jag kan tänka mig att det har skett ganska mycket på talk. Och så hur är det? Talkoandan, nu lever den väl kvar här i Sundby Karby? Talkoandan går ju alltid lite grann i vågor, och det här själva huset så blev ju, renoveringen blev ju påbörjad i liten skala som i mitten på 70-talet. Men jag kan säga att i det nystarten så fick jag, att början på 90-talet så hade vi Peter Backa från, som var hit och höll en föreläsning om det här... att återuppliva liksom lite talkoanda. Och då hade vi ett brainstorming-möte på Sundby skola, där folk från byen kom och berättade om sina visioner för framtiden. Och det visade sig att nästan allihopa som var med där så ville att det här föreningshuset skulle renoveras i sin helhet. Och då kan man säga att det var en ny start för talkoanda, för då kom vi igång riktigt med ordning hela den här utvecklingen. Och det ledde till att huset blev ganska mycket renoverat. Och så ytterligare, då skolan skulle renoveras inför 100-årsjubileet, så blev skolans verksamhet utlokaliserad hit till samlingshuset. Och i samband med det blev vi också ytterligare uppbyffat det här, så det var möjligt att använda. Men liksom starka gnistan för det här talkoandan så återuppstod nog i början på 90-talet då efter vårt brainstormingmöte. För det visade sig att bysborna saknade det här en gemensam samlingsplats. Och i samband med det så ordnades det några byafester. Det första visserligen på Sundby skola, men sen så hade vi några på samlingshuset. Och det var... Det var välbesökt och omtyckt, så att det var, man kan säga att det var en stor, stark nystart för talkoanda på 90-talet. Och så senare kom det nya vågor, så nu har vi nya talkogäng som jobbar på och är ganska bra, så att talkoandan har definitivt inte dött ut här. Ja, så om den här talkoandan så jag tycker nog det lever starkt här ännu, och just den här samlingshuset har blivit som fräscha till. Måla och sånt. Och så hyr vi ut lokalen gärna. Vi har haft en hel del bröllop
här. Jag har också haft min egen bröllop här. Och då har det också varit födelsedagsfester och andra spelkvällar. Och så tycker jag också att hem och skola, de håller på hela tiden med talko och sköter rinken. Så att alla har faktiskt någonstans till far och skrinna och spela fotboll och spela korgboll, tennis på sommaren och volleybollsplanen. Att jag tycker nog allting blir som, så bra sköjt som... Förstås finns det alltid förbättringar, men jättebra tycker jag det. Och gemensamhet mellan grannarna tycker jag det. Att alla kommer nog och hjälper om man faktiskt frågar hjälp. Jag kan berätta lite mer om det här karakaffe som vi har vid byahemmet. Och det här, vi är ungefär mellan 10-15 personer. Då vi, och som sagt, måndag har vi varje måndag mellan 9:30 tiden brukar vi starta kaffe. Och sen så brukar vi ha en sån där endagsresa. Och så har vi varit i tankar och mässkär. Och då har fruarna fått vara med en gång. Och sen har vi ju det julgröt och sån där med Lucia och allsång. Och skolbarnen kommer att sjunga sina julsånger. Och sen hade vi också en dagsresa med Vännäs, Sandsund och Forsby. Och så var ju Sundby och Karby, karakaffe, en hel busslas var vi en dag. Dagsresa med fruar. Så det är ungefär vad vi sysslar med karakaffe. Ja, nästa fråga så har ni nog egentligen besvarat den, för då brukar jag fråga att om någon vill flytta hit till byn, hur övertygar ni dem om att flytta just hit? Men här har det kommit fram så mycket bra saker, ren med grannsämja och ett fint samlingshus och så vidare. Men vi har ju Emilia som just har flyttat hit. Kanske du skulle ändå vilja svara lite på hur du blev övertygad om att flytta hit? Ja... Det kom sig så att vi sökte efter ett hus för vi ville ha lite större. Och vi sökte runt här i nejden för att in i stan var jag uppvuxen, Jakobstad, ville vi inte bo. Och så dök det upp ett hus i Sundby. Och vi är nog jättenöjda med det. Och några månader efter att vi flyttade in så dök det upp en inbjudan på posten om midvinterafton. Och vi blev överförtjusta. Och det var nog jätterolig fest. Vi ångrar inte en sekund efter den festen att vi flyttade till Sundby. Och ja, vi har nog inte menat flytta härifrån heller. Ja, det verkar ju minsann som att ni är nöjd med mycket här i Sundby och Karby. Det här. Men har ni någon hälsning till beslutsfattarna och finns det någonting som ni inte är så nöjd med för tillfället? Egentligen så nöjd och glad i folk. Men vi är ju mitt emellan Nykarby och Jeppis. Och fantastiskt skulle vara att cykla. Väg skulle finnas hela vägen från Nykarby till Jeppis, för vi har jättemycket sån cyklar däremellan och det är ganska farligt för det är mycket trafik längs med landsvägen. Så cykelväg, det skulle vara grejer. Och så det vi saknar är ju skyltar om att man kör igenom Karby och Sundby. Det finns inte, varken om man kommer norr eller söderifrån, någon buss i vacker skylt i dikeskanten som skulle stå Sundby och Karby. För den dag då de stänger Sundby skola så betyder det att dagligen kommer folk att köra igenom utan att veta vilka byar de kör igenom. Nu hörni, avslutningsvis, om ni skulle få fantisera helt fritt, hur skulle det se ut här om 10 år? Och om 10 år in i framtiden så har vi ju färdigbyggd, asfalterad, jämn och bussig cykelväg både mot Nykarby och Jeppis håll, så vi tryggt kan cykel åt alla riktningar. Sen finns det också här i Sundby på planerat område så har ju kommunen tomte till salo och efter vi tippar här nu då cirka 10 år så hoppas vi är utbyggd.
Och det finns många trevliga familjer med barn och, så att det, byn utvecklas. Jag hoppas efter 10 år att det här talkoandet lever kvar. För i det här moderna samhället så där det mesta av servicen försvinner ut ur byen, så är det viktigt att det finns någonting gemensamt som håller ihop den här sammanhållningen inom de byarna. Förutsättningar finns, men jag hoppas att det liksom ska kunna finnas någon form av alla aktivitetshus trots allt där byns invånare samlas kring gemensamma saker. Och så om 10 år så hoppas vi ju att vi ska ha fått utbyggt lite samlingshus och förbättrat köket och göra det ännu finare utifrån, så att när man kör förbi så blir man som riktigt att wow, vad är det där för byggnad, att vi vill hyra det där. Och sen om nu blir så att skolan, byggnaden blir tom, så skulle det ju vara fint om någon skulle komma och driva någonting dit, till exempel en aktivitetscenter med alla världens saker, lilla butik och gym och hopplopp och båne, så det blir mera gemensamhet ännu hit i byn. Och sen, eller så istället någon bed and breakfast, bara man ska få någonting till byggnaden så inte den står tom. Jag hoppas att gemenskapen lever kvar och att vi har god grannsämja och att vi träffas och har roligt på olika evenemang. Det ska vi alla jobba på. Tusen tack till er alla. Nu blir det musik med lokal anknytning från Sundby, nämligen Tobias Fagerholm som går under artistnamnet No Fortunate Son. Här ska ni få lyssna på hans låt Four Long Years. Well, my grandpa, he always told me, son, live every second before it's gone. Try smiling as much as you can. Remember to always lend a hand. He went to war when he was 21, leaving his family behind. They walked at least 400 miles straight into the gates of hell. And he had dreamt for 4 long years to hear her beautiful laugh. So time he closed his eyes. So every day from that moment on, he lived a meaningful life. Never strayed, he walked his line until
my grandpa always told me, son, live every second before it's gone. Då tackar vi Sundby Karby och går vidare till nyheter. Nyt seuraa uutiset. Kommungården och kulturhuset Ax håller fortfarande sina dörrar stängda för att minska spridningen av coronaviruset. Beställ tid om ni har ärenden. Besökare ska använda munskydd eller visir. Tidsbokning gäller också tekniska avdelningen och landsbygdskansliet som för tillfället är utlokaliserade till Öjesvägen 74 i Lövö, alltså LKI Kjellmans gamla fastighet. Boka tid genom att kontakta oss per telefon eller e-post. Pedersören kunnantalolla ja kulttuuritalolla pidetään edelleen ovet kiinni koronaviruksen leviämisen estämiseksi. Tilatkaa aikaa, jos teillä on asioita vaan. Jos vierailet, niin käytä maskia tai visiiriä. Huomaa, että tekninen osasto ja maaseutuosasto ovat muuttaneet Lövöön osoitteeseen Öjentie 74. Ota yhteyttä ensisijaisesti puhelimitse tai sähköpostilla. Och vi stannar kvar med info om pandemin. Sammankomster begränsas fortsättningsvis till max 10 personer i Pedersöre. Kymmenen hengen rajoitus jatkuu Pedersöressä. Pedersöre kommun har tillsammans med Riihimäki, Tavastehus, Vaasa och Kristinestad fått statsunderstöd för ett gemensamt digitaliseringsprojekt. Vars målsättning är att permanent förbättra kommunens tjänster och verksamhetssätt med kommuninvånarna i fokus. Riihimäki, Hämeenlinna, Vaasa, Kristiinan kaupunki ja Pedersöre ovat saaneet valtionvarainministeriön rahoituksen yhteiseen hankkeeseen, jonka tavoitteena on kuntapalvelujen ja toimintatapojen pysyvä parantaminen entistä asukas lähetöisimmiksi. Pedersöre MI meddelar följande. Enligt Vasa sjukvårdsdistrikts restriktioner pausas all gruppundervisning för vuxna under februari månad. Inga kurser under sportlovsveckan 1-7 mars. De kurser som kan genomföras som individuell undervisning eller på distans fortsätter. Deltagarna kommer att meddelas. Kurser för barn och unga fortsätter som vanligt. Pedersöre MI tiedottaa, kaikki aikuisten ryhmäopetus on tauolla helmikuun ajan. Ei kursseja hiihtoloman aikana, eli 1-7 marraskuuta. Kurssit, jotka voidaan toteuttaa yksilöllisinä opetuksena tai etäopetuksena, jatkuu. Osallistujille ilmoitetaan. Kaikki etäopetuskurssit sekä lasten ja nuorten kurssit jatkuu normaalisti. Gymmet i Sportis är öppet igen. Observera att ingången sker via ytterdörren närmast gymmet med den nya poletten som skickats ut till alla kunder. Ja lopetetaan ilouutisella. Sportiksen kuntosali on uusittu ja ovet on avattu. Det var nyheterna för denna gång. Men vet du en nyhet som tillika är ett vårtecken? Jaha, vadå? Det är ju nu snart dags att börja söka sommarjobb till kommunen. Mm. Man lämnar in sin ansökan på kommunens webbplats senast den 26 februari. Man kan söka sommarjobb från det att man fyllt 16 år. Varmaa kevään merkki on, että nyt alkaa kesätyön haku. Hakulomakkeen löytyy kunnan kotisivulta ja hakuaika päättyy 26. helmikuuta. Kesätyötä saa hakea aikaisintaan sinä vuonna, jona täyttää 16 vuotta. Jättekul, sommaren kommer! Ja, så gör det. Ska du söka sommarjobb, Katta? I och för sig så är jag ju fylld 16, så why not? Nej, vet du, jag har det så bra i min passionstillvaro. Ja, hör du, berätt lite, vad gör en passionär? Och då tänker jag nog specifikt på dig. Denna passionär för nu, låt mig tänka efter, så är det barnbarn, hushåll, promenader, tavelmålning och snöskottning och... Ja, podden såklart. Mm. Vet du, jag försöker strukturera mina vardagar och tvn ska vara stängd. Okej. Okay. Till sommaren så tänkte jag ta semester i juli. Och då blir det inte 4 timmar tavelmålning per dag och så ska jag dra ner på snöskottas. Ja.
Det låter ju bra det där. Mm. Jag tycker att pandemin så har gett mig och familjen mer tid för varandra. Och att kunna ta en lugnt tillsammans och även vara aktiva tillsammans. Mm. Och jag tror jag är en väldigt bra läxa då man ser framåt. Inte minst när man går i passion. Ja, absolut. Så sant har du, Dennis. Men du har nog jättemånga Batman-resor innan du går i passion. Nej, hörni, kära poddlyssnare. Nu får vi nog börja knyta ihop den här säcken. Nu har du några band till knyt med då? Nej, inte behöver, för jag är ju bandat. Ja, podden är bandat. Ja, okej. Ja, nej, nu börjar det bli som vanligt. Spårar ur. Men hörni, nästa podd så kommer den 26.2 och då är vi i Sandsund. 26.6 tulee seuraava jakso ja silloin käydään Hietasalmessa. Tida ja Viri. Ja, nu slutar vi med det här för det här gången. Hej och hå från Pedersöre-podden. Hej då. Kiitos, hej.